planen. Lyssna här. Sigismund, han ska få spö till hans rike reser vi. Låt oss visa med vår kraft, bomba med vårt stora skepp. Ja, det ska också klara av att segla över världens hav. Margareta, häng ej lätt ner, här är ditt lyxiga skepp. Nej, nej. Vi vill höra mer om din stora dröm. Vill ni det? Ja. Det är säkert. Ja.